våga agera kanske inte alltid är jättelätt, men det är faktiskt så viktigt. Och att ni försöker filma när någon annan duschar eller byter om, det är ju bara rent av vidrigt. Men jag är så jävla trött på era kommentarer exakt hela tiden. Väx upp era jävla homofober. Civilkurage handlar om att stå upp för det man tycker är rätt. Även i situationer som kan kännas obekväma. Det kan handla om att säga ifrån när någon annan behandlas illa. Det kan vara till exempel mobbning eller ja, kränkande behandling. När man blir utsatt för att någon är elak mot en kan man ofta känna sig ensam. Det kan vara svårt att säga ifrån. Då är det så himla viktigt att folk som hör faktiskt säger till. I jobbet så ramlar Ebbe i matsalen. Flytta. Men chilla! Folk skrattar och gör ingenting. De lämnar honom ensam på golvet. Gud, vad händer? Nu ska ingen hjälpa honom. Varför hjälper inte du honom? Vad gör ni? Varför står ni bara och glor? Behöver hjälp, eller? Ja, tack. Men till slut går Louie fram och hjälper honom upp och ser till att han inte är ensam. Gick det bra, eller? Här visar Louie civilkurage. Han står upp för det han tycker är rätt, ser till att inte lämna någon ensam och hjälper dem som behöver det. Men alla andra i matsalen då? Du kanske känner igen dig i det, att du kanske inte alltid har hjälp till eller kanske har råkat skratta. Det var inte så schysst mot Ebbe i den här situationen. Men att stå upp för någon som är illa behandlad kräver inte bara mod, utan också övning. Alltså, om du vill agera men kan tänka att det kanske känns lite läskigt, då är det viktigt att alltid försöka, för att första gången kommer vara svårast. Men sen kommer det bara bli lättare, och det är som sagt övning. Det kommer bli lättare med tiden, och det kommer kännas bättre efteråt. Jag skulle säga att jag faktiskt är ganska bra på civilkurage i vissa situationer. Jag skulle säga att jag ändå hjälper till när jag hör att någon annan är taskig mot andra. Men såklart så kan ju alla vara lite slarviga ibland, och det är klart att jag kanske inte alltid hjälper till, men jag försöker. Jag har inte upplevt och sett så mycket mobbning och liknande. Men jag hoppas att, och vill att jag skulle vara en sån person som griper in. I sista avsnittet av Strula säsong 3, då står Alva upp för Nadja när Adam och Liam är homofobiska. För att Nadja är lesbisk så säger hon sluta, och att hon säger att det inte är kul. Men Gustav, hur länge ska du ha kvar sminket? Ja. Ser ni? Jävlar! Ja. Nadja har också blivit lesbisk när det. Hon har inte fått tillräckligt mycket kuk. Oh, jävlar, vad fan händer idag? Vad sa ni om Nadja? Men Alva, chilla. Men jag är så jävla trött på era kommentarer exakt hela tiden. Väx upp, era jävla homofober. Det kan vara svårt att agera när man hamnar i en sån situation. Men ett bra sätt att tänka för att få mod till sig är att tänka om det hade varit jag i typ en mobbningssituation. Nu kanske det är lättare att få mod till sig och säga till. Simon, ska du dissa Boy Station eller? Ska inte du testa då? Nej. Jo, kom igen, fan. Ett exempel på civilkurage är jobbigt är ju när Svante står upp för Simon i omklädningsrummet när Louie och company är taskiga mot honom. Vadå, man blir en ny till lök efter idrotten? Nej, okej. Okay. Men istället för att tänka på vad andra ska göra eller inte, kanske du kan bara tänka på vad du själv gör. Och att ni försöker filma när någon annan duschar eller byter om, det är ju bara rent av vidrigt. Jag? Skämtar du? Det var fan inte jag. Och det känner sig Simon väldigt ensam i, men när Svante steppar in så finns det något stort från honom. Och det sätter också en gräns för Louie och company. Och visar att det här är inte okej. Tack. Vad då? Ja, men för att orka med dem. Men det finns såklart också situationer som du kan behöva vara försiktigare än i andra. Till exempel om du ser någon bli nedslagen eller kanske rånad eller knivhotad. Då ska du ringa 112 eller kanske ta hjälp av en vuxen och att se till så att du inte själv hamnar i någon fara. Våga agera. Våga agera. Det kommer kännas bättre efteråt.